Hej och välkommen till den här videon. Jag heter Gita Schiele och jag jobbar som Customer Success Director på Oribi. I den här videon så ska jag ta er igenom skriva text och funktion 1 som heter rätta. Skriva text är ju ett verktyg som fungerar i Google Docs och i Word Online. Och de ser ut på precis samma sätt och funkar på exakt samma sätt, men jag kommer visa utifrån ett Google-dokument. Så när jag är inloggad i skriva text, ikonen som jag har högst uppe här i webbläsaren, kan jag se då att jag är inloggad. Och när jag går in i ett Google-dokument så ser jag en ikon här i mitt dokument. Och det är ju det här som är skriva text. Så skulle jag klicka på den, så har vi då de olika funktionerna rätta, slå upp och bearbeta. Och den börjar med rätta. Så om jag har lite text här som jag har skrivit eller någon annan har skrivit och det är en del stavningsfel och grammatikfel, så kan jag då rätta den här texten med skriva text. Jag börjar med att markera vart någonstans jag vill att skriva text ska börja hjälpa mig. Markerar jag med muspekaren. Och så har jag då nästa knappen som gör att jag hela tiden kommer framåt i min text. Så klickar jag på nästa, så hittar den det första ordet som är lite tokigt. Och här så ser vi att jag har gjort någonting fel. Jag får markerat i min text var någonstans jag är. Och så får jag exempelmeningar. Och så kan jag välja, om jag har flera alternativ här, så kan jag välja då den som jag tror är rätt eller som jag tycker är rätt. Klicka på den. Och sen den gröna bocken för att komma vidare eller för att den ska rätta. I det här fallet vill jag att den ska rätta åt mig. Så då klickar jag på den. Då ser ni att den ändrade åt mig i min text. Och så hoppar den vidare till nästa fel. Markerar det felet. Och sen i det här fallet så fick jag bara ett alternativ. Och jag har skrivit cykelnyckel lite tokigt. Så då kan jag klicka på den gröna bocken för att den ska rätta i min text. Och så hoppar den till nästa. Och här har vi ett ord som ja, dels är felstavat, men också så får jag tre olika alternativ. För att det kan vara så att jag menar någonting annat i det här fallet. Blir jag osäker så kan jag ju lyssna på ordet. Klicka på den högtalaren så kommer den läsa upp åt mig. Vill jag slå upp direkt härifrån så klickar jag på den knappen. Så det kan jag göra med alla mina alternativ här. Och när jag vet då vilken det är så klickar jag på den som jag tror är rätt. Och gröna bocken. Och så fortsätter jag så. Och skulle det vara så att jag ångrar mig och vill ändra någonting tillbaka, så har jag den här ångra-knappen. I det här fallet så är den här, det som den markerar vit, är ett lätt förväxlat ord. Så det behöver inte vara felstavat. Utan här handlar det om att det skulle kunna vara ett annat ord i det här sammanhanget. Och så får jag lite exempelmeningar så att jag förstår vilket det ska vara. Och så samma sak där. Markerar vilken och rättar i min text. Återigen, vill jag ångra så har jag ångra-knappen här. Vill jag bara hoppa över så kan jag trycka på pilen så att den går vidare till nästa. I det här fallet så har jag ett grammatiskt fel. Och då får jag förslaget kontrollera ordformen. Skulle det vara så att jag inte får tillräckligt många förslag här som jag tycker, så kan jag alltid klicka på den här knappen. Då får jag fler förslag om det finns sådana. Vi rättar den. Och så hoppar den till nästa som också är ett lätt förväxlat ord. Återigen, det behöver inte vara något fel, men det kan vara fel i sammanhanget. Även här då så kan du klicka på alternativet fler förslag om det skulle vara så att de inte täcker. Ja, och i det här fallet så var det ju rätt. Så jag kan bara hoppa över till nästa. Jag behöver inte ändra någonting för att det var rätt som jag hade skrivit från början. Men det hjälpte mig bara påminnas om att det eventuellt kunde vara någonting annat i det här fallet. Och samma sak gäller det här ordet. Det är också ett lätt förväxlat ord. Den hajar till på det ifall att det är någonting som är tokigt här. Men jag vet att det här är rätt så då hoppar jag till nästa.
Och då hamnar den på den här särskrivningen av ordet sjuksköterska. Och det är naturligtvis den jag vill ha. Även här, jag kan lyssna, jag kan slå upp och så vidare. Och så fungerar rätta funktionen. Och såklart så kan du också byta språk. Skulle det vara så att du istället har engelska som du vill jobba utifrån och rätta på engelska, så har du det alternativet här. Och det var hur rätta funktionen fungerar.